Det var ett tag sedan, va? Jag tänkte faktiskt göra ett till avsnitt. Alltså jag har ganska mycket avsnitt på det här. Följa med Holly och Ines på äventyr. Nu blir det bara följa med Holly på äventyr. Jag har en hel del avsnitt som ligger faktiskt och väntar på att komma upp. De har inte kommit upp riktigt än, så de ligger faktiskt. Jag har faktiskt en hel del. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle spela in avsnitt 12. Så det är klart. Tisdag den 11 oktober då. Utan idag ska vi göra lite uppdrag, tänkte jag. Vi ska fortsätta med... Alex här har, vi har ett huvuduppdrag. Den heter Den slutgiltiga identifieringen. Så heter den. Den ska vi köra idag. Och sen tänkte jag, i förra avsnittet så avslutade vi vid Björn och Agneta vid trädgården. Så den ska vi också göra lite klart också. Vi börjar med huvuduppdraget så får vi se vad som kommer. Helt enkelt, och förlåt helt enkelt om jag pratar lite fort. Men jag tänkte försöka vara klar med det här avsnittet innan min man kommer hem. Och han kommer hem, han slutar 4:30. Att jag försöker vara lite spurtig. Just nu är klockan typ 2:20. Hej. Oj. Ja, men nu börjar vi. Och om det är så att det typ låter i bakgrunden så är det min lilla kissekatt som heter Findus som är 16 år gammal som kan prata och låta lite. Det kan vara det som händer ibland. Men det får ni ha en överseende om. Det var min vattenflaska. Och där var min godis som lät. Men fel håll. Nu går det att gå dåligt. Nu börjar vi. Kommer titta 2 minuter och jag bara bladdar om allt annat. Lyssna noga. När du går till Silverglädjebyn måste du hålla dig undan från den här mannen. Han kanske ser ut som en skrumpen gammal stofil. Men han är faktiskt den farligaste mannen på ön. Vi skulle säkert kunna klå upp honom, men det är inte läge nu. Just, du kan hoppa upp där. Här, ta det här kikaren, gå till andra sidan torget och sätt dig utanför värdshuset. Du kanske får vänta ett tag innan Mr. Sandman dyker upp, men låt oss hoppas att gubbskrället inte dröjer allt för länge. Riskerna ökar för varje sekund vi stannar här. Och man får ett par... Nu ska vi se, man får ett par snygga sådana. Kommando 1. Ja! Tåligare och bekväma. Vi rider inte. Vi åker till Silverglade. Aj. Ja, jag ska höja lite på volymen för jag hör att det är inte så jättemycket ljud. Man vill ändå ha lite ljud i spelet. Nu ska vi se. Kan höja. Så. Så där. Och så får jag väl antagligen. Jag tror vi ska sitta där. Måste jag sitta eller måste jag... Det gick bra att vänta. Nu ska vi vänta och se. Jag kommer inte ihåg att det var så här när jag väl började på René Mistbaker. Då var det nog annorlunda om jag inte missminner mig helt fel. Här kommer han. Ah, konstigt. Vad konstig han går. Gud, raskande steg. Åh, det där är ju nytt. Väldigt nytt. Det där var ju inte förra gången. Vi har lite bananklubbor. Det där kommer jag inte ihåg. Att då. Utan jag kommer bara ihåg att det var så här. Och inte så. Men vad gör han? Dun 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 dun. Gud vad han går konstigt. Ah, raska skridsteg. Hej då! Bye! Ja, ah, var det där allt? Okej. Okay. Vad ska vi nu då? Vi ska tillbaka. Jag tänker inte gå dit. Alltså det är nostalgi när man hör ljudet i, eller musiken i bakgrunden på Star Stable.
gud alltså. Så, det är Mr. Sandman som Mr. Sands som är Mr. Sandman. Det förklarar en hel del. Nu vet vi vad för sorts tragedi som Justin har hamnat i. Han ska inte bara besöka sin farfar. Han kommer säkert att bli fängslad av Darkcore. Och hjärntvättat. Och nu vet vi varför baronessan uppför sig så märkligt. Hon har varit gift med Mr. Sands själv. Men det är den slämmigaste snigen på hela jorden. Jag kan förstå att det är något som hon inte vill ska komma ut. Mm. Medan du var nere i byn anledde både Godfrey och baronessa. Låt oss se vad baronessan hört säga om det här. Och där drar hon. Som alltid. Man får alltid springa efter. Oj. Förlåt här baronessan. Oj, det här är så pinsamt. Jag ska förklara allt. Självklart måste jag göra det. Findus? Mamma spelar in här. Kom här. Är ni lika rädda som jag är? För jag fick alldeles nyss döda en spindel. Jag hatar spindel. Det är det värsta jag vet. Ja, det var inte det vi skulle göra nu. Det sätt som jag har uppfört mig på. Det är helt enkelt inte acceptabelt. För en person som jag kan skylla på stressen med GED som hotar att förstöra den här ön och vingården med dem. Och den fruktansvärda vintern. Jag är för gammal för det här. Det är så det är. Det får mig att uppföra mig som en riktig satkärring. Låt mig berätta vad som har hänt. Unga Linda Kanda. Alltså jag vet inte hur uttalar ni det här. Jag kan inte uttala det i alla fall. Jag säger Linda bara. Jag arbetar ett par timmar i veckan för mig. Hon hjälper till med att aktivering. Arkivering. Hon läser mina favoritdeckare för mig och gör lite andra jobb som inte utförs av Godfrey eller Carney. Hon är riktigt smart. Din vän är riktigt duktig på siffror och skrivande. Nyfiken med. Riktigt nyfiken. Häromdagen tog jag med Linda till Silverglades slottet från hennes upp på godset och bad henne städa på vinden. Det var ett misstag. Jag hade tydligen ett gammalt bröllopsfoto liggande där av mig och mannen som tidigare var min make, Mr. Sandman. Du får ursäkta mig, men jag kan bara inte säga hans nya namn, det går inte. I alla fall, Linda kände igen min makes som som den mannen. Hon konfronterade mig nästa dag och jag fick panik. Ingen kunde få reda på det. Det skulle förstöra släktens rykte som har byggts upp under hundratals år. Jag bad Godfrey att låsa in Linda i slottet så att hon inte kunde berätta för någon. Det var ogenomtänkt och dumt. Jag skäms. Det gör jag verkligen. Men trots mina ansträngningar verkade det som att allt från ditt föregående ändå kommit fram. Nu när ni blivit inblandade i den tragiska historien ska jag berätta allt. Min röst kommer vara fuckad sen. Har jag sagt det med? Det är en lång och smärtsam berättelse. Och jag är inte redo att berätta hela. Men eftersom du fick reda på så här mycket på egen hand så är jag skyldig dig mer. Min första make var inte den jag trodde jag hade gift mig med. Han var farlig. Vi rymde och gifte oss. Mina föräldrar accepterade aldrig äktenskapet. För först var vi så lyckliga men sen förändrades han. Eller han började berätta saker som han hållit hemliga när vi först träffades. Mörka saker han trodde. Han hörde röster från havet. Det lovade honom evig liv och makt. Och den här rösten, han sa att den valde mig, rösten från havet. Hade en roll åt mig i hans plan. När jag insåg att jag var gravid lämnade jag äktenskapet direkt. Jag födde barnet i hemlighet och adopterade bort det så att det stackars barnet skulle slippa sina hemska föräldrar.
Mina föräldrar stöttade mig. Det hjälpte mig att begrava det mörka kapitlet av mitt liv. När Linda visade mig foto kom alla de hemska minnen tillbaka. Det är därför som jag reagerade som jag gjorde. Det och den där flickan Sabine. Sedan hon kom till mitt stall har mitt huvud varit fullt av mörka tankar, arga tankar. Inte förrän nu när hon är borta börjar tankarna skinkras. Alex och Holly, bara säg till om det finns något jag kan göra för att gottgöra hur jag behandlade stackars Linda. Okej, Alex har någonting att säga till mig. Baronessan är mycket bra att ha på sin sida. Hennes familj är en av det inflytelserikaste på Jorvik. Hon är toppsponsor för ridevenemangen i området. Det är erbjudande till och med sitt ridhus till offentligheten. Och såklart har hon ett enormt bibliotek som får Linda att dregla bokstavligen. Vanligtvis hade jag totalt hämnats på alla som låser in en av mina bästa vänner. Men under omständigheten tror jag att vi ska tro Burnessan. Mr. Sands och mörkerstryckna har en förmåga att förvirra huvudet på folk. Jag tycker att vi förlåter Burnessan och håller hennes hemlighet. Yeah. Det är så mycket ord att min hjärna bara... Och jag är lite hes i min morgonröst som är lite skrovlig. Men det får ni ha återseende om. Jag är inte sjuk utan det är bara att min röst är lite... Yeah. Tack för att ni förstår. Jag hoppas att vi kan hålla det här tråkiga minnen där det hör hemma i det föregående. Och det finns något jag kan göra för att hjälpa till. Tveka inte att fråga och se till stackars Linda om hon vill kan hon få fortsätta sitt jobb med dubbel lön. Jag vill verkligen inte förlora en sån bra assistent. Du borde släppa ut er vän ur hennes fängelse. Det var en jättekonstig mening. Gå för nyckeln till slottet. Okej, go free. Du behöver en uppdatering. Självklart, fröken. Jag är säker på att jag har den här någonstans i den här fickan. Nej, tydligen inte. Kanske här. Där var nyckeln. Jag gömmer den alltid i mina skor. Men jag råkar glömma det. Tokigt. Varsågod. Du och Alex kan rida ner till slottet, låsa upp dörren och släppa ut er vän. Tack, äntligen. Findus! Skrikpelle! Ja? Skriker du för? Kom och hoppa upp här. Hoppa upp. Ja, pratmoster. Vad är pratmoster? Ja, kom. Akta så du inte trillar ner. Det finns ingenting i den där skålen. Nej. Alltså, min katt är så gullig. Han är så tokig. Varför la du inte dig där, Findus? Nu ska han klösa lite på sin... Klösbräda. Jag saknar ju förstås att ha en liten vän här som hjälper mig att läsa. Men nu får jag sköta grejen själv. Men det är roligt det med, så ni får hänga med när jag fixar allting på Jorvik istället. Du är level 6. Åh gud. Stopp. Aj! Jag behövde nyckeln. Aue! Esmeralda. Ui! Linda? Åh! Så det är så här det ser ut. Hej Linda! Har du varit inlåst här? Hur? Det var Baronessan. Och det är gamla Baronessan. Hon är uppdaterad nu. Så är det gamla. Men Linda, hur har du kunnat sysselsätta dig? Vad ljus det blev. Vad? Är jag fri? Åh. Vad låste jag upp? Sluta uppdraget där du räddar Linda. Orättvist fängslad.
Ja, och om man vill få upp bladet här, eller boken, så trycker man på J. Vad är Bernessan? Avlägsen kusin. Jungfru. Enka. Okej. Hej Linda Pinda. Kul att se dig. Ni räddade mig, tack. Var det Holly du hette? Från runstenen? Jag ser att Alex inte skrämde bort dig. Jag är glad att du stannade. Ni kommer inte att tro vad jag hittade om familjen Silvergren. Bernesson har varit gift med vår gamla ärkefiende, Mrs. Sands. Hon försökte verkligen begrava den delen av sitt föregångna. Och när jag konfronterade henne med bevis fick hon panik och låste in mig i slottet. Vad säger du? Känner du redan till hennes hemliga äktenskap? Hur mycket missade jag? Du måste berätta allt! Så baronessan rymde med Mr. Sand för ett kort och stormigt äktenskap. För ett kort och stormigt äktenskap. Kort därefter fick hon ett barn, Thomas, som hon försökte dölja för sin mörka ex-man. Thomas växte upp utan att känna till sitt arv och fick en son, Justin. Spola fram till nutid där Mr. Sam fick veta att han hade en arvtagare och skickade sin mörkersryttare Sabina att hämta hem Justin till honom. Varför kan vi inte veta, men det kan inte vara bra. Kom! Hopp upp här! Kombinera allt det med smidigt. Du kan gå och lägga det här så. Ja, gå och lägg dig. Knippis, knippis. Kombinera allt det med att runorna har börjat stråla ut på bandoriska kraft och att det är tydligt att ödesrytten kommer att behöva all hjälp det kan få. Okej. Prata med Linda. Jag fattar, Holly. Men vad är det, korven? Jag brukar kalla den för korven. Jobbig du är just nu, gubben. Allting är mamma ska spela in. Mm. Så, lite nu, gubben. Ja, lite nu. Jo, ja. Jag fattar, Holly. Du kom till Jovi för att rida och slappna av. Inte för att ta det an mörkersyttare, kidnappare och familjeförbannelse. Och det kommer bara att bli värre från och med nu. Linda och jag är ödesryttare, rädda världen, det är typ vårt jobb. Men som Linda sa kommer vi att behöva hjälp. Du bryr dig uppenbarligen om det här ön. Du är modig, smart och du har en verklig talang när det kommer att jobba med hästar. Det är väldigt viktigt. Bandet mellan en häst och dess ryttare, det är magiskt. Kort sagt, Holly, vi behöver ryttare som du. Kan du hjälpa oss? Absolut Alex och Linda, det är klart jag gör. Jag visste att vi kunde räkna med dig. Det kommer att gå bra, vänta bara tills du får höra om det uråldriga och onda bläckfiskgrejen. Haha, men allvarligt, det kommer att ske jättekonstiga saker, men du är inte ensam, du rider med ödesryttaren nu. På tal om ödesryttaren måste vi omgruppera om vi ska kunna hantera allt som är på väg. Vi fyra är systrar och vår krafter är som starkast när vi är tillsammans. Det var ett tag sedan vi hörde av Lisa och Anne. Vi kommer snart att hitta dem. Jag längtar tills du får träffa dem. Fortsätt göra det du gör så länge. Håll er, träna med Galaxy och arbeta på ert band. Lär känna Elisabeth och Ernest beskyddare. Utforska Jorvik och viktigast av allt. Hjälp andra, den här ön. Dess invånare och hästar är det vi kämpar för. Vi ses runt runstenarna, Holly. Okej. Tack än en gång för att du hjälpte mig ut ur slottet. Tyvärr har jag inte mycket att göra nu eftersom jag har varit borta så länge. Men som du vet finns det alltid massor att göra här omkring. Du får se att små äventyr dyker upp hela tiden, så vi kommer att hinna göra en massa saker tillsammans senare.
Just nu väntar vi på att Uridina ska ge oss flera nyheter om Darkor. Fram till dess så får in det alla sorters människor på Jovik och många av dem skulle behöva hjälp av en erfaren ryttare. Du kanske kan hitta något som behöver din hjälp. Ha en fin dag, Holly. Kom tillbaka senare så får vi se om det har kommit några nyheter. Okej, hej då så länge. Hej då, Linda. Och hej då, Alex. Jag kan göra så här. Så. Och så. Så och så. Men Galaxy. Oj. Alltså han är så busig. Den lillen. Komsi, komsi, komsi. Åh, vad det låter. Så. Tänkte att vi skulle göra en liten miniatyrbild. Oj, jag skulle inte upp mitt skrivbord. Så. Frågan är om vi ska avsluta här och börja in nästa avsnitt på när vi hjälper. Eller ska vi fortsätta lite? Vi fortsätter lite till. Nu har vi inga mer huvuduppdrag i alla fall. Men vi skulle kunna åka till Agneta och dem i alla fall. Så får vi det gjort lite. Nu ska vi se. Vart har vi inte tokens resa? Det kan vi ta i. Vill ni ha att jag gör en separat video där jag letar tokens resor? Eller vill ni att jag gör det alltså utan kamera, att jag spelar in med tokens resa? Eller vill ni att jag spelar in när jag gör tokens resa? Kommentera. Vad vill ni att jag ska göra? Bin fick ro, en blomma, nej, disk, nej. Ja, men vi åker till Silverglade, eller vad säger jag, Silverglebin, nu då, vi är i Silverglebin. Jag menar, vi åker, Burnessans bullerleverad. Vad är det? Aj. Vi åker till god Silverglade, alltså vingården, och gör lite till på trädgården. Och så tänkte jag att vi kör ett till litet avsnitt. Ett till avsnitt efter. Jag tänkte inte göra dem så långa nu eftersom att vi inte är två stycken utan vi är bara mig då. Så att... Oj, tjola, hopp. Men det här avsnittet kommer inte komma ut än eftersom att det ligger mer avsnitt som väntar på att komma ut. Jag tror att vi... Jag gjorde avsnitt 6 kom ut i alla fall, men jag har avsnitt 7 som jag väntar också fortfarande. Så att... Just det. Du, lyssna här nu. Mitt patenterade supergödsel fungerar för bra. Det är inte bara blommor som växer utan ogräs också. Så här kan vi inte ha det. Så här kan vi inte ha det, håller lilla. Nu får du alla kavla upp. Nu får du allt kavla upp armarna och gör lite hederlig gammaldags arbete. Du är lite för klen för att låna min motorsåg. Ursäkta? Jag räddar Jorvik och du tycker att du är klen. Äter du inte din gröt på morgonen som man ska, eller? Men du, vi gör så här. Ta det här fina häcksaxen och rensa bort allt ogräs i solgården. Och så kommer du inte tillbaka förrän allt ogräs är borta. Se så, försvinner. Har inte du ätit gröt i morse, eller? Han var, du var tjurig idag, Agneta. Agneta, lille. Oj, jag snart lever 10. Nu ska vi se. Ja, var det ogräs? Här är någon som gör någonting som jag gör. Oj, gud, jag gick igenom en häst. Upsi-dopsi, det var inte meningen. Åh, gud. Ogräs, ogräs, ogräs. Oj.
Kan man göra det på den här sidan? Aj, det kunde man visst. La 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 la. Oj. Så där. De har fixat ogräs. Woop woop woop. Aj. Just det. Om ni har missat så finns Holly Starsky på Marshmallow Cloud, alltså MC. Men det är jag på mitt andra konto. Det är Stephanie Beachside som äger den klubben. Helt enkelt. Men det är mitt andra konto. Jag har tekniskt sett 4 konton. Jag trodde jag hade 3 konton, men nu har jag tydligen 4 konton. Så mitt första konto är, mitt allra, allra första konto är René... vad är hon heter? René Mistbaker. Och sen är det Stephanie Beachchild. Och så kommer Hailey Nightstar. Och sen kommer då Holly Star, Sky Star. Star Sky. Någonting sånt. Jag har knappt koll på allting. Bra där. Ogräsen är borta. Som sig bör. Det var fint jobbat du. Du Holly, kom hit en sekund. Du, det här var inte bra. Du gjorde allt. Ett halvdamt jobb när du reparerade röret i solgården. Nu sprutat ut vatten åt alla håll igen. Sådan gillar vi inte här, förstår du. Holly lilla, du får allt ta dig dit på en gång och reparera röret igen och gör det ordentligt den här gången. Jag har ögonen på dig, ska du veta. Gud, vad du är bossig kvinna. Fy fan. Är det därför jag har ont i skallen? Jag ska börja ringa sådär. Jag vet att man måste... Alltså det är lite irriterande att man inte kan göra det här via hästryggen. Utan man måste hoppa av för att göra det här. Reparerar. Så. Är du nöjd, du tant? Oh boy. Wee. Aj. Oh gud. Nu går det dåligt. Aj. Förlåt Galaxy. Det var inte meningen. Aj, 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 han fick lite ont. I'm so sorry. Så det här jag. Jag ser inget vatten som sprutar överallt längre. Det känns väl bra, Holly. Riktigt hedligt hårt arbete är som mat för själen. Som jag alltid säger till Björn. Nu väntar vi och ser vad som händer. Vänta lite där, Holly lilla. Varför kallar du mig lilla? Jag är inte liten. Det är du som är liten. Vi har en allvarlig situation här, förstår du, som jag måste ta hand om. Du vill hjälpa till? Det är rätta tanken, Holly lilla. Dig kan man alltid lita på i både vårt och torrt. Lyssna på mig nu. Några lömska parasiter som försöker stjäla frukterna av vårt hederliga arbete har tagit sig in i trädgården. De lata små gnagarna är lömska som få. Jag har inte lyckats fånga en enda av dem. Jag är helt slut. Hur snabb kan jag än är så hoppar det ner i sina hål så fort jag kommer nära. Jag tror att man måste smyga sig på det. Du kanske kan försöka. Bra, ta den här buren och proppa ner dem i den. Du måste smyga dig på dem om du ska kunna fånga dem. Kom ihåg det. Okidokidokid, det var en jävla springa fram och tillbaka. Efter det här tänker jag nog avsluta för idag. Och så kör vi igång nästa avsnitt igen. Jag var inte snabb nog där. Nu ska vi se. Jag har bananflugor omkring mig. Ner med dig, lömske gnagkräk. Fan, kan du springa där eller? Man springer runt. Aj, nu fastnar jag. Hej på dig, gnagare. Och ner med dig. Så. Ner med han. Åh, så irriterande att de springer så här. Säg inte... Jag är inte tillräckligt nära än. Okej, vi är åt det hållet. Och nu är det åt andra hållet. Bra där, gnagis.
Vi har alltså två kvar. Aj! Jag sitter fast. Okej. Vad har vi det, lille vän? Oh, du såg inte mig. Squash. Yeah, jävla bananfluga. Den som vill komma och säga hej kan göra... Ah, jag ska inte titta åt ett annat håll. Kan göra det, för jag håller på att spela in en video. Bra där, håller lilla. Det var världens det var väldans vilket liv det för där inne i buren du. Vad vi ska göra med de här små parasiterna? Jag har god lust att kasta ner den för stupet med... Men lilla björn skulle aldrig gå med på något sådant, vet du. Åh gud, det är så mycket uppdrag här. Vi får väl skicka dem till gamla Steve. Han och jag drar inte jämt, men ta med gnagarna dit. Han gillar sånt här små kryp. Jag gissar att latmaskar dras till varandra. Okej, vad Björn, vänta. Jag har en vision. Ja, så ska det vara. Tänk dig, Holly. Du sitter i solgården och vilar i blommornas glans. Vad kunde vara mysigare än det? Det ska jag berätta för dig. En liten damm med på land, frisk vatten. Som tur är finns redan dammen där. Men det är så mycket hål i den att jag inte vågar släppa på vattnet. Om du kan hitta stenar till mig så kan jag täta den. Vi kan inte använda vilka stenar som helst. Det måste vara precis exakt rätt sort. Annars kommer det se ohyggligt fult ut. Det förstår du väl. Det är perfekt stenar finns på endast en plats i hela jorden. Nedanför stupet i vingården. Så det är inte så långt tur, va? Rid ungefär vid ridhuset. Och hämta stenar. Skynda. Okej, vi hämtar stenarna först. Och sen åker vi till Steves. Och fixar med gnagarna där. Och så tänkte jag att vi avslutar med Steves. Så vet vi det i alla fall. Jag ska se. Kommer jag ner här utan att dö? Åh, hej då. Ja, det gjorde jag. Var ligger de? Här ligger de. Och så tar vi den. Ja, så får man springa en hel del. Här har vi lite grejer också. Men det har vi inte fått tag på än. Jag tror att man måste vara i högre level för att kunna få tag på det här. Så det får vi ta sen. Och att man inte har någon transport till. Alltså man kan ju säga såhär, man är ju rätt bortskämd när man har alla slags transporter till allt på sitt main-konto. Så bara håller på Hailey Nightstorm. Och så har man typ inte en enda transport här. Man bara, god morgon. Typ. Så man är lite förvirrad. Bara, jag fick en jämtetårig där. Och jag fick den där. Hörde ni? Hopp, hopp, hopp. Så. Får se. Det här blir perfekt. Jag ska reparera dammen och sätta på vattnet genast. Rid dit och titta, Holly. Åh, gulligt. Åh, den pantar. Den ska jag ta med mig till Steves. Gud, så mysigt. Så, nu har jag inga mer. Nu ska jag upp och ta transporten till... Var var det jag skulle någonstans? Steves var det. Fast ganska jag har redan tappat bort vart jag ska liksom. Man kan inte komma upp här, va? Jo, det kunde man. Ha! Jag är en klättermästare. Hur? Typ. In där. Åka till Steves gård. Åh, herregud. Jag är lite hes nu, kan man väl säga. Åh, det kommer börja regna snart. Shit, vilket mörkt moln.
Min man har nog lite migrän nu, tror jag. Vad har vi lilla Steve, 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 Steven, Steven. Där har vi Steve. Där har vi Steve. Hej. Jordekorrar. Vad trevligt, men mina egna små gnagare behöver nya kompisar. Agneta, hon är helt knäpphåll. Ska du verkligen arbeta med henne? Vet du att hon jobbade här på min gård förut? Men det gick inte. Till och med på söndagar höll hon på och högg ved och plöjde på fälten. Jag tyckte hon kunde ta ledigt, men då fick jag en sådan avhyvling att jag inte vågade mig ur huset förrän solen gick ner. Jag var tvungen att ge henne sparken. Det var för stressigt att ha henne här. Men hälsa Björn från mig och jordekorrarna kommer få det fint här. Hej då, Holly! Okej, då ska vi tillbaka dit alltså. Då åker vi dit. Alltså det känns som man bara så här flänger hit och man flänger dit och man ska dit och man ska åt det hållet och man ska här och man bara... Okej, då springer vi ner igen då. Tjola hopp. Lalalalalala. Jag är liksom glad. Bra. Då åker vi ner till dem igen. Eller åker. Jag springer. Man kan inte åka hela vägen ner. Det hade varit lite gött om man hade kunnat åka hela vägen ner till dem. Slippa springa. Eller vad tycker ni? Åh gud, min röst. Hej Holly. Så våra små gnagarvänner kunde bo hos Steve. Det var skönt att höra. Agneta kan ju bli lite väl uppeldad när hon tycker att folk inte arbetar hårt nog. Så hon tål inte Stis. Det är lite trist tycker jag. Stis och jag har ju en hel del gemensamt. Men du kära Holly, nu måste vi jobba dag och natt för att få blommorna att sluta slå ut. Vi kan inte klara det utan din hjälp, så kom hit varje dag och utför våra uppdrag så kan du se att det snart är skördags. Det är så oerhört olidigt spännande att jag nästan kissar på mig. Okej. Okay. Så, då har vi det gjort. Men jag får säga vi så här. Vi avslutar här och så hörs vi nästa avsnitt igen. Då är det avsnitt 13. Gud så kul. Men ni får ha det så bra så länge. Så hoppas vi att vi syns i nästa avsnitt helt enkelt. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så blir jag jätteglad. Ha det så bra. Så hörs vi och syns i nästa avsnitt helt enkelt.